och välkomna till dagens Lounge Talk. Med oss i soffan idag har vi Ola Pileroth som är universitetslektor här på Bibliotekshögskolan i Borås. Välkommen Ola. Tack, tack. Du har ganska nyss kommit hem från Rwanda vet jag och det är det vi ska prata lite om idag. Och det bottnar i att Bibliotekshögskolan är sedan några år tillbaka med i ett SIDA-finansierat projekt. Just det. Tillsammans med The University of Rwanda. Ja, precis. Och du har en kollega på Bibliotekshögskolan som heter Veronica Trepagny som är internationell koordinator där. Och hon är teamleader för hela biblioteksdelen i Sverige om jag har förstått det rätt. Ja. Så hon är den som har liksom paraplykollen över allt så. Ja. Och det kan vara så att en dag sitter vi med henne här i soffan. Men idag så tänkte jag att vi skulle prata lite om din del. Och vad har du för del i det här projektet, Ola? Ja, jag kanske bara först ska säga att det stämmer ju helt det du sa här att Bibliotekshögskolan har fått SIDA-medel för att arbeta med det som jag tänker på som oftast kallas, för det talas engelska hela tiden, som ett subprojekt inom det stora SIDA-projektet som engagerar en lång rad svenska lärosäten. Vårt uppdrag från Bibliotekshögskolans sida det är att stödja och bidra till utvecklingen av det nyligen formade universitetet National University of Rwanda. Det är nämligen så att det, när vi började där så var det så att det fanns 7 olika university colleges eller universitetsbibliotek som vi arbetade med. Men de har alltså gått samman i en sammanslagning så att vi har ett universitet att spela med. 7 olika bibliotek som ligger på olika platser men som ska fungera som ett gemensamt bibliotekssystem så att säga. Vi känner igen det från till exempel Lund i Sverige. Och för de ligger på lite olika geografiska platser. Ja, precis. De flesta ligger, eller många ligger i huvudstaden Kigali. Men exempelvis det äldsta och det som jag först besökte, nu, jag kom ju hem alldeles nyss som du sa och har varit där, jag tror att det var 4:e eller möjligen 50:e gången jag var på plats. Och det äldsta ligger då i den näst största staden som heter Butare. Men under alla omständigheter så är vårt uppdrag att bidra till att detta blir ett modernt forskningsbibliotek. Och det jag har jobbat med då, det började med att jag åkte till den här staden Butare och hade en, kan kalla det för en slags workshop med ett antal bibliotekarier från de olika universitetsbiblioteken eller delarna i universitetsbiblioteket där jag på ett överskådligt sätt försökte att presentera den bild som vi har tillsammans på Bibliotekshögskolan då. Inte minst Jan Olin och jag har försökt att presentera en bild av vad det moderna forskningsbiblioteket är. Vad gör man i ett sådant? Hur organiserar man sig? Vad är det man arbetar med i ett sådant bibliotek? Och denna första workshop, en tanke bakom den var att deltagarna skulle få en överblick och dessutom en möjlighet att tala om vad de själva skulle vilja fördjupa sig inom. Så att vi följde upp det med enkäter och samtal som gav en antydan om hur vi ska fortsätta våra framtida utbildningsinsatser. Har det varit personal från samtliga 7 bibliotek som har deltagit? Ja, det har det varit. Och det ska också sägas att vårat SIDA-projekt det innehåller lite olika inslag och det jag nu pratar om det är ett inslag, även om alla hänger ihop. Men jag kan bara nämna det att vi har ju också än så länge en doktorand från Rwanda som jobbar här hos oss nu då, som har blivit doktorand på Bibliotekshögskolan. Och som alltså kommer att bli den första disputerade inom BOI i Rwanda. Vi har arbetat med att rekrytera en till doktorand. Vi är inte riktigt klara med det ännu, men det ska alltså bli 2 doktorander. Och en annan del har att göra med vårt masterprogram. Vi har ju ett internationellt masterprogram och där har vi berett plats för ett antal studenter från Rwanda. Så att de 2 delarna pågår också. Men om jag återgår till det som jag började prata om, den här workshopen om det moderna forskningsbiblioteket, så har då det resulterat i att vi har planerat för och genomfört ett antal, det som vi talar om som kortkurser. Så det jag gjorde senast nu då, det var att hålla en veckas workshop eller kurs. Jag arbetar mycket med att de ska engagera sig och det ska vara interaktion och vi ska göra saker tillsammans.
Så jag tänker på det som en workshop. Och den senaste workshopen handlade om biblioteksarbete med fokus på användare. Även om jag försöker poängtera för dem då att det är alldeles oavsett vad man arbetar med i biblioteket så behöver man alltid beakta användare. Mer eller mindre, i stor eller hög utsträckning. Eller liten eller hög utsträckning. Så att det är vad jag då har gjort senast. Ja, alltså jag kan också, jag tycker att nu när vi sitter där vi sitter, ja, i det här fina biblioteket, mm-hmm, så kan jag ju inte låta bli också. Du vet ju att jag var ju här innan den här senaste resan för att gå omkring i det här biblioteket och fotografera. Och ställa samman ett material, ett bildspel som visar på inslag och företeelser och grejer man behöver jobba med när man har ett, när man vill åstadkomma ett bra bibliotek. Och då är det å ena sidan så att det här biblioteket är en utomordentligt liksom välfungerande inspirationskälla. Men det är också en utmaning därför att det är så fint här. Det är ju liksom påkostat. Vi har ju haft goda resurser för att bygga detta hus, köpa våra hyllor, skaffa våra inredning. Resurser som inte finns i samma utsträckning där dit jag åker. Och därför så är det en utmaning att försöka att illustrera och prata om sådant som är gångbart eller som är görbart även med små medel. Det kan handla om sånt som att jag har noterat hur ni har formulerat sympatiska informativa texter om vad man får lov att göra i biblioteket och inte. Där man betonar att man är välkommen till biblioteket. Du är välkommen att göra det och det. Mm. Ett alternativ skulle ju ha varit att man var polismässig och sa att det är förbjudet. Ja, du förstår. Vad roligt att höra. Eftersom det är jag som har skrivit skyltarna. Nej, men det var och andra exempel är sånt som när man talade i den här senaste kortkursen så, som alltså handlade om biblioteksarbete med fokus på användare, så pratade jag om sådana företeelser som handlar om skyltning och informationsmaterial men också programaktiviteter. Det vi nu gör, vi har ett lounge talk. Det händer någonting i biblioteket. Ja. Man använder dess utrymmen för annat än det man kanske i förstone tänker sig. Jag har kommit hit i min egenskap av någon som arbetar på våran högskola men som inte arbetar i biblioteket. Mm. Det är också en idé som är väldigt självklar och lätt att argumentera för. Mm. Använd de resurser som finns i närheten. Bjud in forskare. Precis, och det kan man ju göra. Nu är det fantastiskt att vi blir filmade här idag. Men de här samtalen kan man ju ha ändå utan teknik. Alltså bara för att ha möten och så. Vi har haft förmånen att ha några av personalen för Rwanda hos oss här i biblioteket. Ja, vi hade ju två bibliotekschefer i höstas. Mm. Och sen hade vi två andra personer här nu efter jul. Våra masterstudenter. Ja, precis. Mm. Och vi känner igen det just med utmaningarna i vad det finns för ekonomiska möjligheter och sådär. Är det något annat när du har varit de här gångerna du har varit nere i Rwanda som har varit lite oväntat som du inte hade förväntat dig? Ja, kanske inte oväntat på ett sätt, men jag ska säga det att du nämnde Veronica. Mm. Hon har ju varit, hon är föredömlig på många sätt och ett sätt är att hon förberedde ju mig och mina kollegor. Vi har ju varit några stycken som har varit vid olika tillfällen i Rwanda. Och innan jag åkte dit så blev jag väl informerad och tipsad om att läsa ditten och datten och så vidare. Så att jag var ju införstådd med att det är mycket som skiljer sig från hur det är i Sverige. Och trots att jag har känt till att det till exempel kan vara så att man har ett annat synsätt på tid och tidpunkter och sådär när man ska börja och när man ska sluta och så vidare. Så har det varit sådana inslag som man är av, som man lite slarvigt brukar kalla för kulturella skillnader, karaktär då, som har varit lite problematiska. Och det som jag tycker är särskilt utmanande eller svårt då, det har att göra med något som jag tror genomsyrar stora delar av Rwanda som land då, nämligen en hierarki och en benägenhet att göra som man blir tillsagd och att göra som man har lärt sig, vilket är positivt på ett sätt. Men det kan också innebära att det blir svårt för mig att prata om att ja, men man kan göra så här i biblioteket. Vi hittar på lite andra grejer. Det är ingen som bestämmer, att det är vi som bestämmer. Och en av mina
en av de allra viktigaste frågorna för min del då, när jag pratar om exempelvis biblioteksarbete med fokus på användare, det är ju att jag utgår ifrån en beskrivning av vad ett bibliotek är, väldigt generellt så då, och där jag försöker att peka på det faktum att ja, det är å ena sidan en samling av någonting, vanligtvis böcker och tidskrifter och det vi tänker oss då, som är organiserat på ett särskilt sätt och som är tillgängliggjord, man ska kunna söka upp och återfinna och så vidare. Men det blir ju inget bibliotek om det inte finns bibliotekarier i biblioteket. Bibliotekarien är en oerhört central och viktig resurs. Och det är bibliotekarien som ska ha möjlighet att utforma och på bästa sätt arbeta för att tillgängliggöra materialet och möta sina användare. Och det kan ju, som vi vet, i väldigt många fall innebära att man får kanske kliva utanför det allmänt vedertagna, eller att göra det oväntade, eller att använda sina resurser på sätt som kanske inte genom historien har varit det givna, så att säga. Jag tänker också att det inte blir någon bibliotek utan kunder och nej, men precis. Utan besökare. Nej, just det. Och jag tror jag har läst någonstans att besöksstatistiken på grundstudenterna var ganska låg bland deras studenter. Att de flesta började använda biblioteket först kanske sista terminen, alltså på master. Mm. Känner du igen det? Eller? Jag är lite osäker på detta. Jag vågar inte riktigt bestämt. Jag har ju varit i många bibliotek. Mm. Och utifrån vad jag har sett när jag har varit där så kan jag konstatera att nog är där personer i biblioteket. Mm. Sen kan man ju diskutera vad det betyder att använda ett bibliotek och så vidare. Jag har gjort det. Men däremot så kan jag med anledning av det du för på tal säga att så läsning verkar vara en aktivitet som ter sig annorlunda i Rwanda om man jämför med Sverige. Jag tror att det är så att den inhemska litteraturen, den är liten. Ja. Talar man om vad som, för det är ju också så här att med Rwanda genomgick ju ett kolossalt trauma för 10 år sedan, om jag inte tar fel. Ja, det var ganska nyss. Och det talas mycket om hur samhället har tagit form och hur det har utvecklats, och det är väldigt positivt i många avseenden. Och jag, nu när jag var där senast så kom jag i samtal om att det finns en konstscen som växer. Själv är jag intresserad av musik. Jag har försökt luska lite grann i, när man ändå är där och får liksom lära sig och lyssna på och se vad det finns i den vägen. Och där har jag inte hittat så mycket. Och likadant så talades det om att litteraturen är ju inte så rik. Nej. Och ibland så har jag nog tänkt att det finns en väldigt instrumentell syn på det här med att låna en bok i biblioteket. Det vill säga, det gör man om man ska göra sitt skolarbete eller sitt studentarbete. Och det är väldigt reglerat i så mått att det läraren säger vad man ska göra. Använd det och det. Och där har vi också återigen då den här hierarkiska och regelstyrda och i någon mening ganska, tycker jag då, lite begränsande synsättet på vad det innebär att studera och forska och lära sig och läsa och så vidare. Är det några fler besök invokade snart? Eller? Ja, det är så. Nästa besök kommer att handla om att åka till Kigali för att delta i en intervju med en, förhoppningsvis då, goda kandidater till vår andra doktorandtjänst. Så då åker vi tillsammans ner och deltar i en panel där kandidaterna får presentera sina projektplaner och sådär. Spännande. Jag har hört någonstans att det inte ens finns någon bibliotekarieutbildning i Rwanda, eller har funnits. Utan att de har läst i andra länder. Ja, precis. Dem. Är det fortfarande så eller håller man på? Det är fortfarande så, tror jag. Mm. Därför att det är precis som du säger, att de allra flesta av de bibliotekarier som jag har träffat, de har gjort sina kandidatutbildningar, i vissa fall masterutbildningar, i exempelvis Kenya eller Senegal. Okay. Och det får mig för övrigt att tänka på att en annan utmaning, om man nu ska tala om utmaningar, det är ju språk.
Det vill säga, det finns ett beslut om att man talar engelska i detta nya universitet. Men ett beslut är ju ett beslut. Det finns också en historia som talar franska. Som talar franska, just det. Så att det är mycket såna här liksom saker som har att göra med möjligheten att ens komma till det man ska tala om. Alla måste vara på plats. Jag måste göra mig förstådd, till exempel. Spännande. Väldigt spännande. Ja, det är kul. Och väldigt kul att vara del av. Det tycker vi också. Att det har varit berikande att ha besök hos oss här och få höra lite hur det fungerar på ett helt annat ställe i världen än Sverige. Någon annan som har någon... Ja, precis. Den är på. Nej, jag bara tänkte, ingår det någonting i projektet att man ger medel för publika, alltså medier av tidskrifter, böcker? Är det någonting sånt in i projektet? Ja, jag ska säga så här att det finns medel. Om de kommer via Sida eller ej, det är jag lite osäker på. Men det är så här att liksom många andra utvecklingsländer så har Rwanda haft möjlighet att få tillgång till jättemycket digitala resurser. Till exempel tidskrifter som vi känner igen här. Vi har alltså såna här vendors, vad kallar vi dem? Leverantörer och förlag. Vi känner igen sådana som Emerald och Wiley och EBSCO och så vidare som det finns tillgång till. Men eftersom det har varit eftersatt på utbildningsområdet för bibliotekarier så är det inte självklart på det sätt som det är för våran del hur man går tillväga för att organisera, tillgängliggöra, presentera och tillhandahålla dessa ganska generösa resurser. Utan i väldigt många fall är det så att jag har de här där, men det används inte i den utsträckning som man skulle kunna ha hoppats. Men kan man tänka sig att ni skulle behöva träffa övriga universitetslärare? Vi gör det. Ni gör det? Ja, och inte minst så Veronica arbetar ju intensivt med att samtala med och i någon mån bearbeta, skulle jag vilja påstå, rektorer och forskningsledare och alla tänkbara kategorier som vi föreställer oss har inflytande och möjlighet att fatta beslut av olika slag som påverkar bibliotekets möjligheter att utvecklas. Jättebra. Fint. Jättetack Ola för att du kom hit idag. Jag hoppas att vi kanske sitter här om något år igen och diskuterar fortsättningen på Rwanda och ser lite vad som har hänt och hur läget ligger där då. Men ja, tack snälla för idag. Och tack till dig.